jämfört med gårdagens match. Och mål gick värre i Gävle. Samtidigt som Possler sätter fart. Possler åker på en riktig tackling, Sandström. Och Possler knockad. Hur gick det med Possler? Ja, det är en tuff tackling som han åker på här, Gustav Possler. Och tar den under slovaken. Christian Jaros. Possler som ju började fjolårssäsongen strålande, gjorde mål i varannan match innan han tyvärr blev skadad. Ja, Possler uppe på benen, skönt. Han hade 15 poäng på 22 matcher i fjol och har levererat bra den här säsongen med 11 poäng så här långt. Även han listar för bara att kunna säga beslut.